Hallå och välkommen tillbaka till en ny video. Idag så hade jag tänkt att vi ska testa ett nytt spel som kommer komma i slutet av oktober. Som heter Super Dungeon Maker. Det här spelet tyckte jag lät intressant ändå. Vi har ju spel som typ Super Mario Maker, som vi vet. Där vi kan göra banor i Super Mario-stil helt enkelt liksom. Är det ett spel jag har väl tagit väldigt länge så är det ett Zelda Maker. Där man skapar banor, alltså dungeons med Zelda-tema liksom, med Zelda runt omkring så här. Tyvärr får vi ju aldrig det av Nintendo, men samtidigt så finns det ju indie-företag som gör Super Dungeon Maker. Så det här är det jag pratar om då helt enkelt. Så jag tänkte att vi kunde testa och kolla in det, bara se hur det här funkar, hur det här ser ut liksom. Vi tar Press and the Key. Vi ser var vi hamnar någonstans. Åh hjälp, vi kommer direkt in i en värld. Alltså man ser ju direkt att det här är ju liksom inspirerat av Zelda. Det är vi. Så man styr en kyckling då helt enkelt. Man kan attackera så också. I då är det item. I heard in the future you will be able to visit dungeons by builders from all over the world right here in our local. Okej, så här. Här kommer man då kunna anta spela andras banor. Det är ju väldigt coolt. Ja, vänta, det finns faktiskt här. Vi måste hoppa in direkt i någon. Vi kör A Lot of Fun. Den låter jättekul. Okej. Okay. Så det här är en bana då som någon har gjort helt enkelt. Vi testar här, ska vi se. Okej, så kastar man upp. Ja. Så som att fiender det spanar. Så som att det skulle vara fin. Okej, så. Okej. Yeah. Det enda jag kanske just nu inte gillar. Visst, man kan ju alltid bara liksom bara spela så här själv. Men man kan ju styra med musen. Och det känns lite OP att man kan liksom slå så här vad man vill. Liksom. Då känns man att man kan. Jag vet inte, det känns inte så utmanande, men man kan slå med mellanslag också. Så du kan liksom spela som om det vore Link to the Past också liksom. Jag tror vi gör det faktiskt. De här dörrarna ser typ exakt likadana ut som Link to the Past. Okej, vi kan inte slå dem. Vi ser. Antar att vi inte kan riktigt göra någonting här än, så vi får gå upp igen. Vi testar att gå detta hållet, för jag tror det var en dörr till vänster här, va? Ser ut som det. Fast jag tror inte vi kommer riktigt vidare här heller. Vi måste typ... vi får typ gå upp här. Oj, här var taggen. Antar att vi ska in hit. Här är nyckel. Och här är en kista också. Vad fick jag för något? Jag fick skölden. Det är lite dåligt dock att man måste använda musen för att faktiskt skölda. Ja. Kanske finns så här knappar. Knappar som man kan så här justera själv vad det är för knappar man ska ha liksom. Här har vi den här dörren här nere. Åh, hjälp. Jag såg inte... Kom igen. Nu blir jag förstörd av den här fin... Åh, hjälp. Vi har en sån. Okej. Okay. Då kan vi köra musen. Bara för att jag inte ska dö. Jag kommer dö. Oj. Nej! Okej. Okay. Men vi har ju fått testa någon annans bana nu i alla fall. Jag tänker att vi ska försöka skapa vår egna bana. Vi får se hur man gör det då. Är det här innan? Okej, nu. Okej.
Okej. Okej, så delita. Eller... Okej, så gör man mark. Så tar man bort mark. Okej. Ska vi se. Vad är det här för något? Okej, så här kan vi ändra golv. Om vi vill ha det här golvet med. Träd. Jag antar att det här är liksom i framtiden sen. Här kan vi ha sådana här golv man kan ramla ner genom. Menar du det där för någonting? Här kan vi ha olika floors liksom. Om vi ska liksom använda oss av en trappa liksom. Oj, hjälp. Det ska vi inte ha. Hur... Det är spår. Jag är lite osäker hur man... Vänta, vad är min dator just nu? Där. F4... F då? Och hjälp, där förstorade vi. Så liksom. Eller va? Vänta, vad är detta? Ingen av vad som hände. Men kan jag på något sätt gå tillbaka till... Där, okej. Okay. P. Okej, så P spelar vi. Fast min gubbe sitter fast på något sätt. Varför sitter den fast? Måste... Wow, vad är det här? Hur fick jag den här grejen? Det här är ju en... Okej, så där har vi en dörr. Är det någon slags vägggrej eller? Är det detta som är golv egentligen? Oj. Ska detta vara golvet egentligen? Nej, han sitter ändå fast. Nej, vänta. Jag fick den här grejen. Så. På något sätt så sitter jag fast här. Nu. Riktigt. Varför jag sitter fast? Ingen annan varför jag inte kan... Det här är någonting jag får kolla vidare mer på i så fall. Nu har vi testat det i alla fall. Jag är lite sugen faktiskt på att testa fler andras banor. Jag vet inte hur mycket jag kommer klippa sånt i den här videon. Jag tror jag kommer bara köra en inte klipp. Alltså att jag inte klippar alls liksom. Small water sample, det låter kul. Så vi börjar direkt här. Oj, nu gick vi ut. Oj. Tror inte det var så man skulle göra. Okej. Så här har vi lite sån här pots. Jag vet inte om jag går i vattnet. Nej! Det kan vara så att vattnet rör sig när jag gör så. Den kan vi inte slå. Okej, så då ska jag nog antagligen gå hit. Min här. Wow! Jag såg att det var mycket fin då. Wow! Okej. Kan inte chilla lite med level designen här, va? Eller så här fiender. Hur mycket fiender det ska vara, va? Kom igen! Ajajajaj! Jag dödade så många kan innan de spanar igen. Aj. Kom igen. Så. Eller är det en till? Nej, det var några. Det är en nyckel jag skulle leta efter här då. Och där var jag jätte. Jag vet inte vad jag ska leta efter riktigt. Um.
ser som att den som har gjort den här banan har glömt och gör så man kan ta sig vidare här. Ja, ja. Då kör vi en sista då. Se om vi kan hitta någon rolig här. Vi kan ta... det finns ju några så här tutorials här. Vi kan köra en tutorial. Ja. Jätta. Nej. Det ska vi ta ut alla fiender här. Så. Vänta, jag ska typ... Och hjälpa OP att kasta sån, va? Man tar ju ut hela... Man kan inte så om man tar sönder dem. Okej, nu öppnar jag dörren. Jag fick upp någonting, jag vet inte riktigt vad det var. Ah, skift. Ah, det är någon sån där grappling hook eller? Okej. Eller så måste jag. Eller... Ah, okej. Okay, det är en grappling hook. Okej, okay, nice. Aj, aj. Här ska vi nog... Jag vet vad vi ska göra. Vi ska gå hit. Grapple hooken. Gå in här. Det är en kista. Och den kan vi nog inte grappla. Vad är det så vi ska göra? Sen är så. Sen är så. Det är framme. Och där fick vi... Oj, hjälp. Ja, vi kan hoppa över bara så. Nice. Oj, hjälp. Nej! Nu var frågan hur vi... Eller glömde jag någonting i det andra rummet där? Eller den? Oj. Så kan jag ska göra. Ja, precis. Nej. Nej, nej, nej. Ah! Så. Nej. Så kan vi gå in här. Okej, okay, ett ägg. Jag vet inte vad det ska betyda. Är vi färdiga med banan eller? Ah, okej. Okay, nice. Ja, men lite cool banan då. Ja, det ska bli kul att se vad folk kan göra i detta. Så jag kommer lägga länk i beskrivningen om ni själva tycker att det ser intressant ut. Så ja. Om ni skulle, det finns ett demo ute just nu, så skulle ni liksom vilja testa att det är fin, så kan ni spela demot då helt enkelt. Och se till gärna om ni skulle göra en bana också. Så får ni gärna säga till mig. Så ja, tack så mycket för att ni har kollat på den här videon. Vi hörs i nästa. Hejdå.